Jag ska alltså berätta om var de här pengarna som ni och andra skänker till Barncancerfonden används. Så att jag har kommit hit, det beror på att jag sitter i en av de här prioriteringsgrupperna som heter biomedicinsk vetenskap nummer 2. Vi är 2 sådana grupper och så finns det ytterligare en för vårdvetenskap. Och det har jag gjort i nu 8 år i slutet av året, och dessförinnan så hade jag ungefär likadana uppdrag i Cancerfonden. Och det här är ganska vanligt att man återanvänder folk från en fond till en annan. I det här. Och de som används för det här, det är forskare på olika sätt. Så jag ska berätta lite vilka vi är också sen. De här pengarna som vi delar ut, då finns det annonser på vår hemsida. Där man då kan söka pengar, och sista ansökningsdag står på hemsidan. Och beslut fattas då på de här datum som står nu. Och just nu håller vi på och bearbeta den stora utlysningen som var för ansökningar i september. Och de pengarna, det är en stor summa pengar som kommer att delas ut nu. Och beslut av det kommer att fattas om en månad ungefär. Och dessutom kan man söka lite mindre anslag om man vill resa för att åka på kongresser. Eller framförallt det vi uppskattar, det är folk som reser för att göra besök på andra forskningsenheter, lära sig en ny metod eller så. Eller om man vill ordna möten kan man få pengar för det, eller om man vill bjuda in en prominent föreläsare. Och sen så den andra stora utlysningen, det är för tjänster, alltså lönemedel till forskare. Och den är kring 1 februari nästa år, alltså 1 februari, och då får man ett beslut om det på vårkanten. Och det är också en stor process. Jag kommer att berätta lite mer om det strax. De här utlysta forskningsmedlen, ni såg ungefär vilka summor det var. Det är alltså pengar som man söker. Men dessutom så bidrar Barncancerfonden med en väldigt viktig resurs. Nämligen att man ger ett basanslag till barncancercentra. Och de här basanslagen är till för att det ska kunna friställas personal, eller att det ska finnas personal som ägnar sig åt till exempel att föra in uppgifter i kvalitetsregister och sådana saker. Så att man kan följa vårdens utveckling. Och det är en av de stora framgångsfaktorerna för svensk barncancervård. Och det här, så att varje barncancercentrum får ett basanslag på det här sättet. Och det är på ungefär 7 miljoner. Sen har vi planeringsanslag eller planeringsgrupper, en för leukemi, en för solida tumörer, en för hjärntumörer, en för att studera seneffekter och en för radioterapi. Och det här är grupperingar som träffas för att se över vårdprogram och det här är egentligen för att smörja maskineriet, för att de som är inblandade i vården ska kunna träffas och planera den. Men som sagt, den stora utlysningen, det är de här projektanslagen och forskarmånader som är aktuell just nu. Och en ganska stor utlysning är alltså då under vintern. Jag återkommer till det här. Hur går det här till då? Ja, när man då ser en sån här annons på hemsidan, då går man in och söker elektroniskt. Man lämnar in en elektronisk ansökan. Och det är vid årets utlysning så var det ungefär 150 som kände sig kallade. Och de där fördelas då i 3 olika forskningsnämnder. Så att bara någon vecka efter att de här ansökningarna kom in, då skickades de här en lista på vilka som hade sökt pengar ut till oss som ska bedöma de här ansökningarna. Och då anger vi vilka som vi inte kan bedöma för att vi är jäviga. Jag återkommer till det här med jäv. Men vi går alltså igenom och ser vem som har sökt. Och vi vill inte bedöma våra bästa kompisar. Va? Så att vi talar om att den och den och den vill inte jag bedöma. Och sen fördelas de här ansökningarna. Och sen så efter ytterligare några veckor i början av oktober, då skickar kansliet på Barncancerfonden ut
de här olika ansökningarna, eller rättare sagt en länk till en hemsida. Och jag sitter i Bio 2 och vi fick 56 ansökningar. Bio 1 fick väl antagligen ungefär lika, och resten av ansökningarna gick är vårdvetenskapsansökningar, och så de har lite färre ansökningar. Och en sån där ansökan, den är i genomsnitt någonstans mellan 15 eller 14 sidor upp till 30 sidor lång. Och den innehåller, det är två delar av en sån här forskningsansökan. Dels är det ett formulär som man fyller i, och det formuläret är, det beror ju på hur mycket man fyller i, va? Men det är i storleksordningen 8-10 sidor. Där man då har, talar om hur mycket man sammanfattar, det här vill jag göra, det här vill jag ha pengar till. Och så talar man om hur mycket pengar man har och hur mycket pengar man behöver till olika saker. Och så listar man, när man talar om hur mycket pengar man har, då listar man alltså alla anslag som man har från Barncancerfonden, från Cancerfonden, från Vetenskapsrådet och alla möjliga källor man har från EU och så. Så att vi som bedömer det här får en bild av om den här gruppen har en rimlig ekonomi. Och man talar om hur mycket pengar man har i innevarande år och också hur mycket pengar man har sökt för framtiden och hur mycket pengar man vet att man har nästa år. Dessutom innehåller det här formuläret, eller ska man då fylla i de sökandes CV, och där de talar om var de har utbildat sig och när de fick olika tjänster och vad de har gjort för någonting under sin karriär. De som har haft forskningsanslag tidigare från Barncancerfonden, de skriver en vetenskaplig rapport. Dels beskriver de vad de har gjort med pengarna, eller vad de har, liksom, vilken typ av forskning de har beskrivit. Men framför allt så listar de alla publikationer som de här anslaget har resulterat i. Och det är en väldigt viktig, den här vetenskapliga rapporten lägger vi väldigt stor tyngd på. Har man alltså fått pengar i många år, så ser vi, vad blir utav det här? Och de som då har en svag vetenskaplig rapport, även om de skriver ett bra forskningsprogram, då är vi tveksamma och säger vi kanske inte vill stödja det här projektet lika mycket för att det inte är den progress som man har förväntat sig. Men om den vetenskapliga rapporten visar att de har lyckats bra under den senaste perioden, då är vi mera benägna att stötta den här forskaren mera. Och sen det viktiga då, det är ett forskningsprogram, och det har vi begränsat till 6 sidor. Eftersom om man skriver, vi måste ha en rimlig, man måste kunna så att säga formulera sin, det man ska göra på en rimlig textmassa. Så att vi säger att vi läser inte mer än 6 sidor, sen får det som står därefter, det bryr vi oss inte om. Så om det viktiga står efter sidan 6, då kommer inte det att vara föremål för bedömning. Ibland så finns det viktiga publikationer som man kanske har skickat in, men man inte har fått dem i trycken. Och då händer det ibland, av de här 55 eller 56 ansökningar, så var det kanske 4-5 stycken som bifogar även ett eller flera manuskript för att de är i en sån fas i sin forskning. Så vi sitter då och tittar på våra datorer under den här månaden, och det är 56 ansökningar. Det tar ju rätt lång tid, som ni förstår. Man gör inte på en kafferast. Och sen så har vi en deadline att i måndags kväll, då var vi tvungna att rapportera in det här. Så då har vi poängsatt alla ansökningarna. Och då har vi några parametrar vi poängsätter. Vi poängsätter forskningsprogrammets kvalitet. Vi poängsätter om den här metodiken som de beskriver, om den kommer att lösa de här problemen som de vill lösa. Om det här är en duktig forskare. Och vi tittar alltså på forskarens CV och vad de har klarat och vad de publicerat tidigare och så. Om det är någon som tidigare har fått pengar, alltså så att de begär fortsättning på ett anslag, då tittar vi på den vetenskapliga rapporten. Och sen så poängsätter vi också barncancerrelevansen. Och barncancerrelevansen lägger vi väldigt stor tyngd på. Alltså väldigt viktig basalvetenskaplig forskning har svårare att
få anslag från Barncancerfonden än ha från Cancerfonden. Utan vi ser, det här är någonting som vi lägger väldigt stor tyngd på, och det finns många som får stora anslag från Cancerfonden som inte får från oss, eftersom vi tycker att det här inte är det som Barncancerfonden ska stötta. Så att i måndag så lämnade vi in de här våra bedömningar på alla de här parametrarna på våra i vårt fall då 56 ansökningar. Och sen så kommer vi då till ett sammanträde, då åker vi till Barncancerfondens lokaler borta på Östermalm i Garnisonen, och då sitter vi ner där och då får vi, oj förlåt mig, då får man dukat på bordet där lister med de här bedömningarna. Dels har man rankat alla ansökningarna efter de bedömningssiffror vi har gjort. Och sen så kan vi då se också hur var och en av oss har bedömt, vilken poängsättning vi har gjort på varje parameter. Och då sätter vi oss ner och tittar på det där, så man får en uppfattning om hur det är. Och sen så diskuterar vi varje enskilt fall. Och om vi sitter i 5-6 timmar, vi kommer på morgonen, det kan vara längre också, men 5-6 timmar, då betyder det att vi kan bara ägna någonstans mellan 5 minuter i genomsnitt per ansökan. Men vissa ansökningar kan vi ägna mycket längre tid, för att där har vi olika uppfattning, medan andra ansökningar är vi rörande överens om att den här ska stöttas, eller den här kommer vi in, finns det ingen som vill stötta. Men när vi har då tittat på de här listorna, då kan det ju vara så att vi är 6 stycken som har poängsatt, att man själv sticker ut. Jag har uppfattat den här ansökan som väldigt stark, medan alla andra har uppfattat den som svag. Och det finns en diskrepans där, och då försöker man att fundera, är det så att jag har missuppfattat, eller är det så att jag kan det här mycket bättre än de andra? Och då har jag då får jag naturligtvis försöka övertyga de andra om varför den här ska få stöd, och tvärtom. Va? Så att det, just de där ansökningarna där vi har olika uppfattningar, de diskuterar vi rätt ordentligt. Men där vi är rätt överens, där går det ganska snabbt. Och sen är det så att det är ett väldigt springande i dörrarna, för att vi sitter där och så fort det är någon som är jävig så springer man ut och stänger dörren, och så sitter man, får man ta en kopp kaffe eller kanske gå och kissa eller någonting. Va? För att man är inte med på de ansökningar där man har en relation eller står nära den sökande. Och när vi då är klara med det här genomgången, då gör vi en preliminär lista på vilka belopp, för de har ju ett sökt belopp, och då är det så att Barncancerfonden har inte ambitionen att stötta, att ge full kostnadstäckning för alla projekt. Om ett projekt kanske behöver 3 personer som jobbar heltid och dessutom behöver de kemikalier och apparater och så kanske Barncancerfonden står för hälften av vad det här projektet behöver, eller en tredjedel av det här projektet. Och så räknar vi med att en framgångsrik forskare även får stöttning från andra fonder och andra källor. Så att vi har inte, om vi skulle ge full kostnadstäckning för det vi stöttar, då skulle vi inte kunna ge så många anslag. Då skulle vi kunna ge en fjärdedel så många anslag som vi gör idag. Utan vi ger alltså en begränsad kostnadstäckning. Men det är en viktig del för de här forskarna. Så att vi gör en lista här på hur mycket pengar som vi hade. Vi hade ju totalt 60 miljoner, och då har man delat upp de där pengarna mellan de olika forskningsnämnderna. Och sen jämkar vi det här så att vi kommer fram till en rekommendation. Och då föreslår vi då att vissa ska få 3-årsanslag på en viss nivå. Andra kanske vi ger bara 2 år, och några ger vi 1 år. Ett 3-årsanslag, det betyder att det här är en forskare som vi tror kommer att kunna förvalta de här anslagen på ett bra sätt under en längre tid. Det finns ingen anledning att ifrågasätta det. Men 1-årsanslag, det är väldigt svårt att göra någonting bra utav det. Och det använder vi till när vi har haft kritik av något slag, till exempel. Eller när vi vill att någon ska få starta upp någonting. Eller ibland när de bara har sökt för 1 år.
Men om det är en forskare som har fått ett anslag under flera år och så ser vi att nej, rapporten är inte bra, det här fungerar inte bra. Då kan vi ge ett ettårsanslag och så skriver vi till dem och säger att det här har vi synpunkter på, vi är kritiska mot de här delarna i ditt projekt. Och då får du chansen att söka om till nästa år. Eller vi säger att du får ett ettårsanslag för att avveckla det här projektet. Ett slutanslag. Och då kan de inte räkna med att det projektet ska få fortsatt stöd. Och då skriver vi det också i ett brev till dem. Och de som råkar ut för det här, att man får kraftiga nedskärningar, de får ett brev som förklarar varför vi tycker det. Det här är vår rekommendation. Och sen så fattas det formella beslutet av styrelsen. Och det är i år kommer det beslutet att fattas den 5 december. Och sen så annonseras det på hemsidan och så går man in och läser om man har fått anslag ifall man har sökt. Vad är vi nå för några som gör det? Jag ska bara kika så att... De här forskningsnämnderna. Vi är tre forskningsnämnder. Och den som jag sitter i, där har vi en ordförande som är nyligen pensionerad professor. Och så är det fem forskare till. Och var och en av oss är föredragande för en femtedel av ansökningarna. Och dessutom har vi två lekmannaledamöter som också har läst och ofta har synpunkter på ansökningarna. Så och det är väldigt viktigt inslag i det här bedömningsarbetet. Det är inte bara vi forskare utan vi har alltså lekmannaledamöter i forskningsnämnden som lämnar synpunkter och som vi faktiskt har väldigt i regel samsyn. Det är väldigt sällan som lekmannaledamöterna har skild uppfattning, men de kan säga att vi tycker att det här forskningsfältet är viktigt. Vi vill att det här ska prioriteras. Men det är väldigt sällan som vi säger att det här är en urusel ansökan och lekmannaledamöterna tycker att vi ska stötta det eller tvärtom. Och sen är det ett par handläggare med som hjälper till att föra bok på det här sammanträdet. Och då är det viktigt när vi då sätter ihop de här forskningsnämnderna att vi har en bakgrund som återspeglar det här forskningsfältet. Och dessutom är det viktigt att vi inte själva sitter och bedömer våra egna ansökningar. Så därför så försöker man rekrytera folk som inte är alltför inblandade i Barncancerfondens forskning. Så att vår ordförande som heter Håkan Mellstedt, han är onkolog och dessutom med immunologi som sitt forskningsfält. Och han söker inte själv och har inte sökt på Barncancerfonden. Så vi har en cellbiolog, jag är en genetiker. Vi har en onkolog som är vuxenonkolog och som är specialintresserad eller hennes forskning är radioterapi. Vi har en barnonkolog och så har vi en tumörbiolog i våran forskningsnämnd. Och de andra ser ut på ungefär samma sätt med en spridning. Och de är spridda över landet, Stockholm. En Uppsala-bo som jobbar i Stockholm nu. Jobbar i Stockholm, jobbar i Uppsala, jobbar i Göteborg, jobbar i Göteborg. Och det är, så att vi försöker sprida över landet. Och sen så nämnde jag begreppet jäv. Och det är någonting som vi är väldigt noga med att liksom, ta hänsyn till. Jäv betyder att man av någon anledning står så nära att man inte ska bedöma. Och vi följer de rekommendationer som Vetenskapsrådet gör och som i sin tur bygger på kommunallagens begrepp eller definition av jäv. Så att om man är nära släkt med någon, är man nära god vän eller fiende så bedömer man inte ansökan. Om man har samarbeten och ett samarbete är aktuellt om det har resulterat i publikationer under de senaste 5 åren. Så att även om man just nu inte jobbar ihop så har man då jobbat ihop. Så att till exempel Mats och jag, vi har svårt att bedöma varandras ansökningar eftersom vi hela tiden får ströpublikationer tillsammans. Om vi är uppenbara konkurrenter, då går man också ut. Om man är i samma forskargrupp eller enhet nära inom sitt universitet,
då är man också jävig, men inte om man råkar vara vid samma stor institution och inte ha, för att numera är institutionerna på universiteten ibland väldigt stora. Många institutioner har 300-400 medarbetare och då är man inte jävig om man är på samma institution. En tidigare doktorand kan man aldrig bedöma och likaså kan inte man bedöma sin tidigare handledare. Och är man chef eller underställd så är man jävig. Och dessutom så kan det vara så att man säger nej, jag känner mig jävig här. Så att man uppger delikatessjäv, någonting som man kör, att man känner att man, jag ska alldeles strax sluta, att man inte vill bedöma någon. Och egna ansökningar, om man skulle lämna en egen ansökan, då behandlas den i en annan grupp helt och hållet. Och när man är jävig, då bedömer man inte ansökan. Man går ut när ansökan ska behandlas och man kommenterar inte beslutet på ansökan. Så jobbar vi. Okej, vad är det vi stöttar då? Det här är de projekt som får pengar för närvarande. Och då anger forskarna själva vad de håller på med. Och då säger 29% att de håller på med grundforskning av de som får pengar. 44% med translationell forskning. 18% kliniska studier och vårdforskning är 9% av de som idag uppbär anslag från forskningen. De sjukdomar som framförallt söks pengar för, det är leukemier, neuroblastom och hjärntumörer. Sen finns det en del ovanliga sjukdomar och senkomplikationer, men det är de här, 2/3 är just de här tre grupperna där vi har väldigt starka forskningskonstellationer i Sverige. Hur går det då när man söker? Ja, 2012, alltså för ett år sedan, så beviljade 65 projektanslag och 56 avslog. Så att det är 54% beviljas och de får i snitt 900 000. Då kan det vara 900 000 fördelat på 3 år, så att det kan vara att det räcker till lön till en doktorand eller drift eller så. Sen finns det planeringsanslag och det finns lönemedel. Man kan alltså söka 3 månaders lön till en forskare. Men i snitt projektanslagen så är det knappt hälften, eller ungefär hälften som får anslag. Och de tjänster som vi har, det är just idag är det 33 personer som får sin lön via Barncancerfonden. Det är forskartjänster, 6-åriga forskartjänster, 4-åriga forskarassistenttjänster, 2-åriga postdoktortjänster. Och så har vi 3 professorer, lektorer, som också får sin lön därifrån. Under de här sista, vad det nu är, 7 åren, så har det kommit in 266 ansökningar. Och 24% utav dem har beviljats anslag. Så att vi delar ut ungefär 11 nya såna här tjänster per år. Tack, det var det jag skulle säga.